Årets buse. Plats nummer 3. Andreas Treffenberg. Efter att ha brutit ben och samlat gula kort på löpande band var Treffenberg nära att kamma hem titeln i fjol, men han föll på målsnöret. I år har Andreas fortsatt dela ut bryska tacklingar samtidigt som han mer än gärna trash-talkar ute på planen. Plats nummer 2. Benjamin Tofani. Farre har under sina år i Samp alltid spelat på gränsen, men i år tog han sitt spel till en ny nivå när han likt en wrestlingstjärna knuffade en gasolin på Lidingö så hårt att han fick syna det röda kortet direkt. Tillsammans med några gula kort gör honom till en av årets självklara busar. Plats nummer 1. Viktor Morgården. Med sin gigantiska kropp och omutbara spelstil har Viktor varit en nyckelspelare under året. Han har även hunnit dela ut ett par karatesparkar på motståndare och skällt ut en rad domare efter noter. Med både ost och salamiskivor på kontot placerar sig den ryske saren Morgården överst på pallen. Välkommen upp på scenen, Viktor Morgården.